Det har varit en sån dag. Vild, skrev supermodellen Ellen McPherson på sin Instagram och la upp en bild när hon vilar i en stol. Nu har många av hennes följare reagerat på samma detalj i bilden Ellen McPhersons jättelånga ben som hon sträcker ut när hon tar igen sig. Hänförda fans var inte sena att kommentera. Hur många meter långa är dina ben? skriver en följare. Snyggaste benen jag någonsin sett! Hyllar en annan. Och då ben upp till armhålorna. Tycker en tredje. Av kommentarerna att döma har 53-åriga Ellen McPherson behållit kroppen som gjorde henne världskänd en gång i tiden.